Just nu så börjar vi närma oss 16 000 sålda biljetter. Vi har till och med passerat 16 000 sålda biljetter. Är det allt enligt prognosen eller vad hade ni väntat er? Jag hade förväntat mig att det skulle vara så mycket sålda biljetter. Och det är det ju varje år, samma dag kring just denna matchen varje år. Sen så har det kanske varit extra mycket drag just i år. Jag vet inte riktigt varför, men det har varit extra mycket drag i år. För den som inte har någon biljett som kommer hit till matchen, är det lönt överhuvudtaget? Jag vill egentligen inte prata om slutsålt för när det är slutsålt. Alltså det kan ju vara, alltså hastigheten på att sälja biljetter kan vara väldigt olika. Just nu är det mindre än 200 biljetter kvar, men det är ju ingenting som säger att det inte finns några biljetter kvar imorgon. Så fort det är slutsålt så kommer vi gå ut med att det är slutsålt. Men just nu är det biljetter kvar. Är det den här matchen mot Malmö som är högst tryck när det gäller biljettförsäljning? Det är väl matchen med stort M, ja.